Var är det någon domar någonstans då? Nu kommer jag få köpa det. Ja, ni får dra oss med suppleanger. Han är suppleanger, det är en hygglig. Ja, vi känner honom. Ja, vi känner honom. Ja, nej, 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 nej. Hör nu här. Jag tror att jag ska snöra allihop på en gång, va? Här ska inte göras någon mannamån. Kvinnomån. Ja, jag ropar upp er som vi står här i protokollet i tur och ordning med er namn först. Och Silla. Silla kommer först och ni andra där utanför. Ja, ja, men det går vi. Ja, men hon är yngre. Hör ni suppleangen? Vi kan inte sitta här och hänga i flera timmar. Nej, för vi har annat att göra. Det här ska snart vara klart. Jag antar tror henne åt er. Men det vill jag att ni ska veta att detta är en oskyldig liten tös. På det här stället lurar inga sådana faror. Men det är så till sig i trasorna den där, för det tror jag så mycket jag vill. Ja, kom fram här. Vad är det du heter? Jag heter Cecilia, men alla säger bara Silla. Just det, kallar de inte Silla. Silla, lilla vetebullen. Ja, det var klart att han skulle börja driva med mig också. Nej. Hör nu här, är man så söt så ska man vara snäll också. Vet Silla varför ni är inkallad till förhör? Ja, herren, för att det var grupp. Tala om för mig vad det var som hände. Jag vet ingenting, jag var inte där. Jag var på väg hem. Med min syster Marina och Sofia och min svåger Fabrico. Ja, och så var där Beppo Calzone och Valentino. Och allihopa vill de klå på från Fiffol och sen började han kasta sten. Ja. Och varför vill de klå på från Fiffol? Jo, för att Valentino, han har sällskapet med Claudia. Ja. Och Toffolo, han satte sig och pratade med henne och bjöd henne på karameller. Aha! Ja, ja just det. Det är svär på att hon har sagt sanningen. Hela sanningen och ingenting annat än sanningen. Jag svär på att allt jag har sagt är sant. Ja. Då var vi färdiga med förhör. Kan jag gå då? Nej. Vänta lite. Hur har hon det med sina friar då? Jag har väl inga friare? Nu ska du inte narras. Ska jag svära på det också? Nej, det behöver du inte göra. Men det är inte bra att sitta och ljuga heller. Hur många friar har du? Det är ingen som vill ha mig. Ingen som vill ha dig? Varför skulle ingen vilja ha dig? Men för att jag är fattig. Det är ingen fiskare som gifter sig med en flicka som är fattig. De är själva så fattiga. Vem tror du ser åt en sån som mig? Jag gör det. Då får ju jag ta reda på om han vill ha mig. Och hemgiften? Ja just det, vi ska se. Det finns alltså medel ur ett regat i en fond som finns här på rådhuset. För att stan behöver fiska med båten ät Filipon och då vill hon att, ja, att kvinnorna ska gifta sig och så vidare. Just det, här har vi det. Ja, 50 dukat.
Måste väl ändå tala med Valentino. Vill hon att jag ska göra det? Om jag vill! Ja. Var befinner han sig? Han håller sig gömd. Var? Ja. Nu måste jag fiska så att ingen hör. Ja. Vad sa du? Ja. Ja. Ja, jag ska tala med honom. Du kan vara lugn. Ja. Men du måste gå nu! Det måste bli en massa prat! Ja. Kalla in Sofia, jag kommer och söka upp dig. Gör det! Tänk om jag kunde visa Claudia! Tänk om! Så länge du varit, vad frågar han dig om? Kära syster? Det var underbart! Jag ska berätta allt nu för dig sen! Ja! Kom fram här! Jaha, suppliangen? Vem är du då? Sofia? Vet Sofia varför hon är inkallad till vittnesförhör? Nej, suppliangen. Och Sofia kan inte tänkas i orsaken. Nej, suppliangen. Så Sofia vet ingenting om att det skulle ha ägt rummet grupp. Nej, suppliangen. Jo. Känner du Toffel och Fiffel? Ja, suppliangen. Vet du om något riktigt klubb? Nämna Toffel och Fiffel. Jag kan väl inte veta vad folk har tänkt heller. Nu var du listig, va? Såg du någon som hotade honom med vapen då? Ja, suppliangen. Aha! Vem var det? Men det kommer jag inte ihåg, suppliangen. Hur börjar det här, gruppen? Hur ska jag kunna veta vet det? Vet du om Valentino var svartsjuk på Toffel och Fiffel? Ja, suppliangen. Det var han. Vet du om Valentino skulle ha slagit upp med Claudia? Ja, jag har hört sägas att han har slagit upp med henne. Just det. Då var vi strax färdiga med förhöret. Svär på att hon har sagt sanningen. Ska jag svär? Jag säger att hon ska svära på att det hon har sagt under förhört att det är sant. Jo, jag svär. Jag hörs! Ja, skicka in Marina Scampi. Du kan gå. Silla talade alltså sanning om Valentino. Han är ledig. Då finns det en chans att jag kan hjälpa henne. Sådär. Ja, kliv fram här. Marina Scampi. Hello? Vem är du? Hör nu så här, vem är ni? Svara, vem är ni? Är suppliangen? Vem är ni? Ja, just det. Är ni döv? Jag hör lite dåligt. Hur var namnet? Alltså? Jo, hur var namnet? Kan ni prata lite högre? Nej, jag tror jag blir galen. Är det någon ni sa? Nej, jag blir galen. Skicka in kameran där ute om du där far i frik. Ja. Det här gjorde jag bra. Ett fint yrke där, va? Anständigt, välaktat, till och med nyttigt. Men ibland så är det som man kan bli galen. Vad var det han hette? Han som kastade sten. Fiffolo, Toffolo var det. Ja, Toffolo, ja. Precis, Toffolo. Det tänkte jag inte av huset. Vem är ni? Rodrigo Scampi. Ja, hör nu här Scampi. Var snäll och tala tydligt om ni vill att jag ska bli hit. Tydligt. Jaha. Tydligt, ja visst. Ja. Ja, tydligt var det. Rodrigo Scampi! Så mycket lyckades vi hade för att uppfatta herr Scampi. Men vet herr Scampi varför han är inkallad till vittnesförhör? Ja, han det vet. Ja, tala om för mig varför ni är här. Och jag har kommit på att här konstapeln har satt hemma och kommit det. Ja, fan! Skriver du med mig, Karl? Det vet väl jag också att du är här konstapeln som gjort det. Men vet du något om ett visst grupp som kräkt upp? Jag har en regel. Ja! Ja. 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 Jo, jo. Ja. Ja. Ja! Men tala om för mig vad det var som hände! Jaha. Ja. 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 Ja.
Han var skön med baden. Ja. Och så kom vi till hamnen med baden. Och så kom fruan med dig. Ja. Och svenskan Sofia som sotta där. Och svenskan Silla. Ja, just så var det. Ja, ja. Just så. Snälla Skampi, var snäll och tala tydligt om ni vill att jag ska begripa. Silla sa ni. Ja, så var vi fruan min och svenskarna mina. Ja, då lyckas sig på den brulen. Du får du fiffor då. Och han, och Beppo sa jag. Och fastan, hon. Och Beppo, ja, han tjuringen. Fiffor då, Steiner, tjuring. Och fastan. Oj. Ja, så fick jag sig. Valentino som sånt där. Ja, och på med vårt hår. Ja, och där har du. Och där. Det var ett tog. Ja, som sånt där. Och tog för nu. Han stod på hålet genom fönstret. Ja, det är allt jag vet. Har han begrivet? Inte ett ljud. Det är greven inte. Vill han att jag ska dra alltihopa en gång till så han får klart för sig håller jag till varandra. Varför? Ja, det var Beppo och så var det Fiffolo. Nej. Ja, och Homa. Var du åt helvete? Dra så långt vägen räcker. Men det är snöd. Det är som spräd. Förbannade papegoja här nu. Och tjuringen och Steiner som tuktar mig. Skicka ut den här karl. Se till att han kommer iväg. Och alla de andra också. Jag vill se dem här. Allihop. Det är fint här i rådhuset. Det är som att han hoppar jämfota. Men Silla, det är fint i alla fall. Men vad skickar han iväg? Så att jag har fått nog. Vi begriper. Varendaste smack begriper vi. Ja, vissa är snabb på fröer och vissa andra. De slänger han på sophögen. Har du rätt ur er? Och lilla Silla, hon satt här i minst en timme. Ja, men och Sofia då? Hur länge var hon här inne då, tror du? Beppo är oskyldig. Det var Toffolos fel alltihop. Och vi vill vittna vid också. Hör ni, han kan inte vittna. Därför är vi jävliga. Jävliga? Så det är så. Och de här vet ju ingenting. Jag undrar vad de har hört. Ingenting.
jag går in. Jag går till suppleanten och tar reda på det själv. Ja, och ni får gå upp på läktaren och ta reda på hur det ska gå. Allihop! Dra åt skogen med dig själv du! Tid med dig! Vad har vi gjort dig kanske? Du kan ju vara nöjd ut för jag åker in i fängelse! Men innan jag åker dit... Nej! Oroa dig inte, det blir inget! Det ordnar sig Beppo! Suppleangen är på vår sida! Kanske man nu kan få veta vem du är så arg på! Men det har jag allt på! Men vad har jag gjort dig då? Vad är det du har gjort med den där fiffolo va? Vad skulle du snacka med honom? Varför kommer han och sätter sig vid dig för? Vi med! Dig ja! Vem har sagt det? Min svägerska och min syster och min faster. Lönnhalsar! Alla lönnhalsar! Vilka jäkla lönnhalsar! Han kom för att snacka med Silla! Ja, så satt han sig hos din syster! Just då bjöd henne på karameller! Kort sagt, Valentino har slagit upp förlovningen med Claudia. Vad säger du nu då? Har Valentino slagit upp med Claudia? Ja! Varför då? För att Fiffol har gått och fånat sig för henne. Vad har jag med den saken att göra? Om inte Fiffol får snacka med dig kan. Nej! Så han snackar med Claudia? Ja! Och Valentino har slagit upp för det. Just det, din fähund, va? Tror du mig inte va, din förbannade usling? Tror du inte på din stackars Sofia som älskar dig så? Hon gårdar! Vad är det ni försöker slå i mig va? Skynda dig härifrån! Skynda dig arma palter! Vad är det nu ni har hittat på? Men du måste gömma dig! Säger jag här att det blir ingenting? Ja, det ska du inte lita på. Kommer ju han, Walter, ja! Valentino! Det var det Valentino? Ja, vad visste jag tro? Men är inte du rädd för konstapeln, du då? Jag är inte rädd för någonting, va? Jag för suppleanten kallade till sig mig. Och så sa han... Både det ena och det andra, men bland annat att jag hade min fulla frihet och att jag kunde gå precis vart jag vill. Och det är det som jag gör just nu! Om vi känns så skulle du tala med Toffolo och få honom att vara med på mig. Men är inte intresserade av jordbruk! Nej, men jag tycker ändå att lite bär och lite rabbor och lite rovor. Du skulle bara... inte tagit med honom ut i land! Nej, det kanske jag inte skulle ha gjort och han hade inte behövt gräva upp alltihopa heller. Men jag tyckte han behövde lite av att... stan! Han verkar ha musikkultur! Han verkar stel, jag tyckte han behövde höra lite på sig. Det var väl bättre än som du gjorde då? Men...
ordning och ge honom mun mot mun-metoden mot hans vilja. Vad det är bra! Nej, han kunde ju inte säga någonting! För du satt fast i ansiktet på honom! In och järn, syra på oss, in och järn! Ni satt där och snurrade tungorna runt varandra som några galliga! Vi gick ju fullständigt av pipan! Järn! Ordnade sig inte! Nej, det gjorde inte! Det går ju inte att få honom! Negativt tänkande! Ja, det är det! Det går inte att få med honom på den medlingen överhuvudtaget! Va, va, va? Det är ingen medling! Nej, det blir ingen medling! Jag visste! Jag visste! Vem är det som strör såna rosor för mig? Hon! Den där morrhoppan där borta. Vi vet ingenting. Vad är det ni tänker göra med våra korrar, va? Tänker ni göra med dem? Ingenting! De ska bara göra som jag säger. Så behöver de inte vara rädda för någonting. Jag har talat med rådsdomaren och jag har åtagit mig att reda upp det här och tänker göra det också. Jag ger er mitt ord som hemlig krav på att det är som jag säger. Var snäll och gå och leta rätt på Toffel och Fiffel och använd alla medel på skivorna. Snälla jag snål! Vi har suttit och försökt övertala han i 2 timmar, jag och Gisette. Ja, han har klantat till. Det har jag inte alls med, det var inte... Men vad sa han då? Nej, han sa nej, han sa nix, han sa inte, han sa aldrig i livet, han sa nej! Han sa nej! Han vill ju inte! Han går inte med på det! Men jag har ju talat med domarna, jag har ju åtagit mig och reda upp allt, jag har inte inget... Nej, Beppo, du följer med också. Ja, nu jag ska förklara ett och annat för dig nu. Ja, jag stannar här och håller ett öga på suppliangen, ja. Sofia, hej då på en stund. Beppo, är du arg? Jag vet inte. Vi får prata sen. Det andra stugan. Säg! Har ni talat med honom? Jag har fått varit. Vad sa han? Rent ut sagt så sa han varken ja eller nej. Fast köpte han 150 dukater, det är så länge man vet inte. Tänk på mig i en snåd. Jag gör det. Följer du med mig, Valentino? Som en skugga. Jag såg inte så mycket som en nick en gång. Ja, det får man. Mina damer! Hejsan, lilla vederbullen! Hejsan, hejsan, Tino! Hörde du? Han sa hej, lilla vederbullen till den där. Det är så farligt. Hon, ja. Hejsan, hejsan, Tino! Hejsan, hejsan, Tino! River du med mig, va? Säg åt att hon sköter sig. Sköter mitt. Jag ber mig inte så gementet som vissa andra. Vad är det för om henne Sofia? Den som har lite förstånd, den använder det också. Förstånd, fru? Den som har lite förstånd går inte mellan barken och trädet och försöker inte stjäla andras festmän. Och vad är det vi har stulit från dig då? Valentino är min festman. Valentino har gett dig på båten. Eller du, det där är inte sant. Jo, för det vet hela gatan. Valentino vill inte ha dig. Haha, fick du kiva? Spelar det för roll? Även om han ville ha mig så vill inte jag honom. Surt sa röden. Förlåt att en kar heller sticker till sjöss än att gifta sig med en sån där mar-apa! Vad är det du gafflar om, att min bror inte vill ha det längre? Att han är för god för dig? Han är skepparen nu! Ja, det vore väl en smal sak att hitta en annan! Ja, vem skulle du hitta, va? Någon med större båt, kanske? Antingen så löser jag det här, eller så packar jag min koffert och sticker härifrån. Därför att jag är nu mina vänners vän.
Och jag har en gång fest med vid folket här. Ja, man får tacka suppleangen då. Nu när det är på tur med andra tider. Säg mig. Är Silla i din smak? Vill du ha? Jag säger precis som sanningen är. Självfallet. Då är hon inte så värst i min smak, för jag har märkt att jag inte vill ha. Vad nu då? Det var inte vad du sa i morse. Nej, han var hemgift. Du frågade om hon hade hemgift och jag sa det att hon hade 150 dukater väl det. Det verkar som om hemgiften passar dig. Det verkar som om flickan var i din smak. Varför ska du nu blanda bort korten? Snod, jag blandar inte bort korten, Snod. Det ska sägas nu att Claudia, det är nu 2 år som jag har uppvaktat henne, va? Ja, det var ju därför jag blev fri förbannad och gjorde som jag gjorde, va? För att jag var svartig. Kär. Ja, jag älskar Claudia, ja det gör jag. Och när en karl blir som till sig, då är det inte våren, så här. Måste vara, då kunde jag ju och strypt henne! Men den där gick jag över. Ja, ju andades lite och lugnade den där. Bara för en stund sen, ja då kunde jag. Jag vridit om kniven henne! Men sen kom jag på andra tankar. Ja, nu när jag tänker på det där. Nej, jag kan inte lämna henne. Hemgiften, jag är så många som flyger och far, för jag älskar Claudia. Ja, det gör jag. Och hon har ju förolämpat mig och jag har ju slagit upp med henne då, men det kommer ju hjärtat att brista. Ja, du vill alltså ta Silla. Men förlåt, så nej, nej, det var ju tråkigt här. Jag ville till varje pris hjälpa till och få henne fri och enda möjligheten är att hon gifter sig. Men ja, är snod! Jag vill ju inte vara påträngande på något sätt. Nej. Jag skulle väl säga bra. Ja, säg ut bra, Valentina. Vad är det du vill säga med? Ja, om jag nu skulle gifta mig, så inte skulle jag vilja att en snod hade så mycket bekymmer för min hustru, va? Nej. Men snälla, Valentino. Nu måste jag verkligen skratta. Din hedersknyf. Varför tror du att jag har så mycket bekymmer på den här lilla jämstacken? Ja, vad ska man säga? I bästa välmening förstås. Jag är inte den. Jag är inte den. Jag är inte den. Jag är inte den. Vi gick och övertalade han till slut. Nej, du tog. Vill du besluta fel med att finna kameran som var i bråk med morse? För att de vill slå ihjäl mig snart. Lögnare! Jag är lugn. Och till lite mera, vi så dömda att betala rättegångskostnader med hänsyn till osamfärdiga uppgifter. Jag är en fattig stack! Jag har inget att betala med! Nej, men kom igen då! Slå ihjäl mig bara! Jag är en fattig stack! Men kom igen, slå mig! Han verkar så bakom den där, men någonstans så har han en glimt av fan själv. Toffolo! Slut fred nu bara, så får vi den här saken ur världen! Jag vill gå säkert för mitt liv! Den saken garanterar jag. Beppo, du lämnar honom i fred. Ja visst, patron Vicenza har ju förklarat alltihop för mig. Det var ju inte hos Sofia som Toffolo gick och satte sig och bjöd på karameller. Utan det var hos... Claudia! Ja, precis! Valentino! Valentino! Du ger mig mitt ord på att bråka med honom, va? Jag bara han där och håller tassarna från Claudia så! Struttar för joy! Jaha, vem tror du den här lovar för då? Jag står en annan kulopp, så tänkte vi gifta mig. Ja, ut med språket bara. Vem är det du har i kikaren? Sylla kanske? Sylla! Bravo, Islop! Bravo! Jag ljuger! Varför skulle jag ljuga? Ja, men det har ju Silla sagt och Donna Marina har sagt det och sen har Sofia sagt att det var hos Claudia. Du gick och satte det på henne och du bjöd på karamellen. Ja, men det gjorde jag ju bara för att retas med. Retas med mig! Jag är lågen! Det är sant som du säger att du är kär i Silla. Absolut på hedersord. Du kanske rent av vill ha henne till hustru. Havets alla gudar, om jag ville. Men hon då, skulle hon vilja ha dig? Ja. Vad är det? Hon har sagt mig saker som jag inte vill ta i min munnen. Hon har skällt ut mig efter noten. Och en gång så kastade hennes syster ut mig. Nej! Och när jag får jobb på världshuset i stånd, då kan jag försörja henne. En vulkan skulle naturligtvis passa Silla som hand i handske. Det här löser ju alltihopa! Ta för dem! Du kan vara lugn. Det här giftermålet, det ska jag ordna. Oj. Och Beppo gifter sig med Sofia som har värmat sig för Gud. Och Valentino, du gifter dig med Claudia. Säg ja nu, Valentino. Ja, blir hon bara lite snällare så kan det väl hända att jag gör det. Så, mina herrar, va? Nu ska vi se saker och ting i stort. Glöm alla små konflikter och missförstånd. Herregud, det här löser ju allsammans, eller hur? Ja. Nu har vi upp det här som män och vän. Va?
Män och vän. Alltså män och vän, det är samma sak. Ja, ja! Ja, och så ska vi ha bröllop och jag står för bröllopskonfekten och sen ska vi ha ett kalas, ett hejdundrande kalas och klackar mig i taket. Klackar mig i taket! Du är som du då! Tror Frederico, du kom precis rätt över mig. Supergärningen bjuder på ett kalas! Nej, jag får inte mena ut mycket. Tack! Tack! Nej, här ska inte ni se det här ensamhet. Kom och få oss i knasväckan. Ska vi? Nej, det är på riktigt! Det är på riktigt! Är det någon som har kontakt till Jan Kortnobo? Kom igen, Johan! Ja, ja, ja! Jag får komma till dig! Ja, ja, ja! Men och vän, det är samma sak. Men vän, men vän, men vän, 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 vän. Claudio,
var Peppo som hade förbannat oss kanadjar! Patrullen Kjetto? Ja. Du får ta och sätta honom ner här så att jag vet vad jag har. Honom? Ja. Valentino? Jag ska ut. Ja, eller... Ge mig ett vapen, jag ska ut! Jag kan få lite vin! Lite vin blir bra det! Kom och sätt här! Nej, men det är genast! Valentino? Ja? Du får ta och tåla dig lite så kan det nog hända att du blir med till slut. Ja, men fast man är fattig så har man sin hejdom. Hejdom! Apis var fattig, va? Men hejdom! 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 Toffolo! Kom hit! Ja, hur är med dig då? Vem har du någon heder i kroppen? Vad menar du snart? Jag vill att vi ska tala lite med flickan och se ifall vi kan vispa ihop till en bröllopstrompet. Om jag vill, men du måste först prata med patron Fredrico. Ja, men vi tar väl och ropa ut då. Donna Marina! Patron Fredrico! Nej, den där dövmickan aktar med fan. Jaha, har han en om. Herr Subliangen, vad har han på hjärtat? Vad nu då? Är han inte döv med? Jag var bara lite förkyld, men det har gått över nu. Jaha, ja, det gick över fort det. Det kommer att gå. Det är ingen himma. Jag bräddar. Ja, exakt, patronskap. Jag förstår så bra. Det passar sig att vara döm när man inte vill säga. Så är de från timmarna. Ja, jag tar inte vad man sitter om. Mycket trevligt att få tag i dig också, herr Skaffi. Men vi har kommit för att höra att vi skulle vila. Vi skulle ha lust att hitta bort den lilla filen. Inte mig, Emil. Tala vem som vill ha det. Jag har över 100 lokaler. 50 till Sofia och 50 till Silla. Och 50 har vi sparat ihop på våra granna skärbrädor som vi har sålt. Och jag lagar att hon får ytterligare 50 euro till legat. Det är en slags våld som finns här på rådet. Det var väldigt gentilt av herrn. Är det så att han har till och med någon i kikaren åt henne? Titta hit. Är det här ett parti som passar kanske? Ja, det är Toffolo och Fiffolo, det blir inte bra, det blir bara grov och brack, ja. Jag bråkar väl inte med någon, bara ingen bråkar med mig. Det är så musikfjälten. Va? Vad säger han? En sån där musikare, hur ska han kunna försörja henne? Jag har ju fått jobb på värdshuset i stan. Har han fått jobb? På värdshuset? I stan? Stan. Ja, det hörde jag! Hörde du det också? Ja, hon hörde jag. I stan. Ja, han spelar ju grann. Ja, det är en snygg påg. Ja, i stan. Vad säger du, gubben? Ja, bestäm själv, gubben. Det får du bestämma. Ja, men vad säger du om vi ska inte ta och tala lite med Silla då? Så får hon själv säga vad hon... Ja. Silla, vad skriker ni för? Som om du inte visste det redan. Jaha, bravo. Alltså hon och tjuvlyssna. Ja, du får inte lätt fiffor då. Valentino, är det hopplöst? Han sa nej rent ut. Vad ska stå vickan göra plötsligt? Varför då? För att han är kär. Hej, Claudia! Snart. Titta nu, flicka. Vill du ha honom eller vill du inte? Själv, Silla, vill du ha honom? Tja. Varför inte? Om vi flyttar till stan så... Åh, oh, herregud! Du vill ha mig alltså! Dagen är klar! Jag klarar så upp lägen som är helt klar! Det hade du inte kunnat göra bättre själv! Men när jag vill ha något undan så vill jag ha det undan! Fort ska det gå så troligt att vara med detsamma och gifta förstås! Nej! Vet du inte vad? Vad ska Silla gifta sig före mig? Va? Ska hon som är yngsta systern i familjen gifta sig före den som är äldre? Rena rama avundsjukan och ingen annan! Undrar mig inte att bli gift! Men så gift dig själv då. Vad är det som hindrar att du gifter dig? Ja just det. Gifter sig om du vill gifta dig. Ja, du hade en efternamn. Vad skulle du stå och gräla med honom för? Ja just det, vad skulle du det för? Bästmannen, ja. Var inte det? Vad heter han? Det var Beppo det här. Ja. Beppo. Ett ögonblick. Beppo. Är han hemma? Beppo. Ja, vad är det nu då? Vad blir du så arg på Sofia? Ja just det, vad blir du så förbannad plötsligt? Ja, vad snackar ni? Det var ju hon som tryckte ner mig i skorna och körde mig på porten. Ja, men du vet väl att vrede gör både döv och blind. Man vet inte alltid vad man säger i ilskan. Du säger Beppo, hon är inte arg på det. Nej, det är likadant för mig.
blåser fort över. Ja, men så gifta då! Skynda er på nu, skicka så att du ska sila genom kruskorn först. Vad säger du, syster? Det är mig du frågar. Hon bara innan han ångrar sig. Åh, bravo! Men du skäms, lillebror, att du gifte dig med hon där som har tagit ära och heder ifrån oss allihopa. Att du inte skäms. Göttro! Håll dig så här, katsor! Basta, basta, nu ska vi inte klösa ögonen ur varann. Vad säger du där på? Jag vet inte vet jag vad jag ska säga och inte vet jag vad jag ska göra, men gifta mig, det vill jag. Jaha, men jag ska gifta mig först, det begriper du väl. Så länge jag bor här så kommer det inte väg och skriva sin fot. Ska du vara klart för dig? Hon gifter dig själv då, människa, varför gör du inte det? Ja. Men på Valentino säger ju inte åt henne längre. Nej, just det, Valentino säger ju inte det. Toffolo, kila in på krogen. Patron vi känner så är där. Säg till honom att ta med sig Valentino och det på mamma. Ja, kommer strax Silla. Vadå, ska Toffolo gifta sig med Silla? Ja, det ska han. Du behöver inte vara smärtsjuk längre, du kan ta Valentino. Ja, men så såg mina damer slut fred nu och bli vänner. Jag har inte dem någonting emot mig så har inte jag någonting emot dem. Ja, vad svarar ni på det? Ja, vem talar om den mjölk som spilldes igår? Nej, just det. Ja, ja. Man vill ju leva i fred med alla människor. Ja, bra. Är det inte så de sliter håret av mig så gör ju inte jag en flyga. Sätt igång, kyss man! Men vad håller du på? Sluta fred med den där, är du inte riktigt? Ta det lugnt nu! Ja, men du, jag tänkte inte ta det lugnt. Så ont som jag har i armen. Ja, och ja. Ja, och ja. Fast då, om ni inte får damerna att ta en zon så vet inte jag riktigt vad jag tar mig till. Jag hör det, Norr. Gina! Slut fred nu! Nej, inte jag! Inte vi heller! Fred nu! Aldrig i livet! Gina, för gammal vänskaps skull! För tösornas skull, Gina! Just det! För tösornas skull! Ja, den här också! Här, här! Kom här och appa på här då! Bravo, bravo! Ja. Bravo, fantastiskt utmärkt och måtte det var så länge då! Och då förstod jag! Det var inte Claudia utan Giuseppe som gav mig konstgjord andning! Ja, det är bra, Valentino! Nu tar vi och slutar fred med allesammans och sen så gifter du dig med Claudia. Ja, med henne! Aldrig i livet har någon såg aldrig någon! Du skulle kunna börja på den där som har guldar en piss! Men Silla, du vill lägga vantarna! Hon går ju inte det, hon är ju tagen! Jag struntar väl i Silla, hon får gifta sig med vem hon vill! Ja, får bli nog kär på Claudia! Men var det inte hon som bad mig hoppa i sjön? Ja, det var det! Vad sa du till mig då, va? Det värsta du har hört! Ja, det var det! Du som inte ville ha mig! Det sa ju till mig och jag den först! I så fall hade vi träffats den här! Ja, nej! Kalmar! Ni kan rå på fan i vår del av att det är här! Nej, nej, du som är skuld till allting, att vi sitter på den här klippan så inte kommer. Ja. Ja, men skäm inte ut mig alldeles snälla. Ja. Mitt fel så är det i alla fall jag som har det värst. Valentino vill inte ha mig längre. Nej, just det. Det är värst för mig det. Vad har jag satt i en gång? Nej, jag något litet halkade väl ur mig också. Men som han tog i. Men jag har förlåtit alltihop efteråt för jag älskar honom. Valentino, har du inget hjärta i kroppen? Tösen gråter ju. Det kan röra en sten till tårar. Just det. Hallå där! Vad är med? Vad är det med dig? Ingenting. Vad lipar du för? Lysling. Mörare! Håller du käften! Tänk att överge mig! Sluta och göra mig rasande! Nej, jag... Älskar du mig då? Ja! Herr Snod! Med tillåtelse! Ge mig din hand! Du blir min hustru! Beppo, du var den första i kön? Ja, det ska gå så smått.
Patron Federico, Donna Marina, har ers nåd med er tillåtelse. Vi blir man och hustru. Men inte
på mig, lyssna till mig väl. Jag ska visa dig vad den är värd, min själ. Hej! Det var länge sedan vi kunde hoppa till och hoppa. Åh herregud, då måste jag ju springa bussarna och gå så fruktansvärt sällan här ute.